Jag heter Anneli Pompe och jag är personlig tränare, coach, föreläsare, äventyrare och löpare bland annat. Och en av mina samarbetspartners är Löplabbet och jag ska göra några videoblogger tillsammans med Löplabbet där jag delar med mig av mina bästa träningstips. Och det kommer vara lite annorlunda träningstips. Idag till exempel ska jag berätta lite om hur man kan använda mental träning i samband med fysisk träning. Jo, om man till exempel tänker när man springer i huvudet att gud vad jag är trött, vad jag är trött, vad jag är trött idag. Så kommer du till slut märka att oj vad jag är trött i kroppen. För allting vi tänker påverkar vår kropp. Och första steget i mental träning är att faktiskt bli medveten om vad du tänker för någonting och hur det påverkar dig. Och när du väl blir medveten om vad du tänker så kan du börja styra den här dialogen. Och istället för att tänka att oj vad jag är trött jag är idag så kan du tänka för varje steg lätt och stark. När jag springer ut till exempel så tänker jag lätt, snabb, lätt, snabb, lätt, snabb för varje fotsteg. Och ord är otroligt kraftfulla. Så fundera på vilka ord som du vill använda. Backträning är ett annat väldigt viktig del av min träning. Och där brukar jag använda mig av ett annat väldigt bra mentalt verktyg. Och det handlar om att visualisera. För när vi tänker i bilder så lyssnar kroppen väldigt mycket. Och kroppen kan ibland inte skilja riktigt på vad som är en tänkt upplevelse och en verklig upplevelse. Så om jag, innan jag gömmer upp för den här backen, tänker att åh, nu kommer det gå riktigt lätt och snabbt att springa upp för den här. Jag är ju faktiskt ganska branta backen. Så kommer det bli lättare. Något av det absolut bästa i löpningen är när man kommer in i en andra andning, eller flow som det också kallas. Och det finns faktiskt några genvägar in i flow där man kan använda sig av mental träning. Och det ena är att komma ihåg hur det känns i kroppen. Verkligen komma ihåg den känslan, för då är det lättare att komma dit igen. Det andra sättet att komma lättare in i flow är att du koncentrerar dig på en sak. Förslagsvis andningen, för den har du alltid med dig. Så om du verkligen fokuserar på ditt andetag och låter alla andra tankar bara lugna ner sig och sjunka bort, så kommer till slut bara andningen och du blir som ett och så blir det jätteskönt och härligt att springa. Och en viktig del av den mentala träningen är att ha roligt. Så till exempel bryta helt vad man brukar göra och göra något helt nytt, som att bara springa mitt i skogen.